Hej allihopa. Mitt namn är Elina Seberg-Kelly och jag är uppvuxen här i Umeå i stadsdelen Teg. Under mina år som jag har levt har jag provat allt från thai-boxning till dans. Men alltså jag var ett fotbollsfreak under 7 år, men sist bara gav jag upp för att det blev allt för seriöst. Jag blev mer och mer intresserad av dans, så att jag började titta på massa olika YouTube-klipp och sånt där. Men jag ville känna som jag vill också tillhöra en sån där dansgrupp. Så en dag min vän sa till mig, som går i Yama Yama Yanga, att jag skulle komma och titta på hennes dansträning. Och jag har liksom aldrig, jag har hört talas om Yama Yama Yanga, fast jag hade aldrig som sett dem dansa. Så då ville jag se dem dansa, och när jag gjorde det, då kände jag bara, där vill jag också dansa. Så att jag tycker att det är viktigt att ungdomar rör på sig och att ungdomsverksamhet är viktigt för samhället, för att det ska fungera. Egentligen spelar det ingen roll alls vilken förening du tillhör, bara att du hittar som din grej. Och att jag vill passa på att tacka Thea Manne, som är vår ledare för Yama Yama Yang. Att hon är som en förebild för hela gruppen. Att hon kämpar varje dag för att vi ska få synas och vi ska må bra. Och så vill jag tacka Osman Manne, vår danslärare, som bidrar med dansglädje varje träning. Och lär oss saker och utvecklar oss, alltså vår inspiration.